Inför dag 2 har lagen med sig suverän rutin både på mothugg och solskydd. Med totalt 7 stycken gäddor över metern samt otaliga kontakter under första dagen ska det bli spännande att se hur lagen kan tackla ett helt annat typ av vatten idag. Andra tävlingsdagen kommer att utspela sig på Klarvattensjön Boren, inte långt ifrån Roxen. Det här är Pikefight 2018, nu kör vi! Pikefight 2018 presenteras i samarbete med vår huvudsponsor Atlantica Båtförsäkringar. Också tack till våra sponsorer Leach, Ram Mounts, Mojo Boats, Sportfiskarna, Minn Kota och sist men inte minst Lowrance. I förra veckans avsnitt avgjordes dag 1 och de första poängen för säsongen delades ut. Tar vi en titt på resultatet är det flera lag som gjorde bra ifrån sig, men ett team sticker ut med en total över 5 meter. AB Garcia blev första lag att ta hem fullpoängaren och leder nu Pikefight. Medan lagen träller i sina båtar och gör sig redo för dag 2 så har vår huvudsponsor lite tips och tricks på vettiga saker att ha i båten under en fisketur. Vi på Mojo Boats har ju stenkoll på båtar. Vad rekommenderar du att man har med sig i båten kring verktyg och utrustning? Jag har alltid med mig ett litet nödkit som ligger i båten i form av en sån här väska. I här så har jag ju framförallt verktyg. Jag tycker det vanligaste felet folk får det är ju någon form av elfel. Så man ska ju absolut kunna lossa på batteriets kablar. Sen har vi ju buntband, vi har skruvmejslar, multitool och så vidare. Förutom verktyg så tycker jag det är bra att ha med sig extra mobilladdare, säkringar, till spännband, köpa extra solbriller, eltejp, plåster och så vidare. Jag tycker faktiskt ofta man får öppna den här lådan när man är ute faktiskt. Så superbra att ha med sig i båten. Ett sånt där kit är ju kanon. Är det mer man kan ha på båten för att hålla sig säker på sjön? Absolut. Ja, ett extra vinschhandtag är ju suveränt att ha med sig till trailern. Det är skitbra med sig en extra propeller i nödfall och verktyg till den. Men det absolut viktigaste och enklaste är väl egentligen att ha med sig extra soppa. Soppatorsk är inte kul att få på kroken alltså. Ja, det får vi verkligen hoppas att lagen klarar sig ifrån idag. Under sina båtar har lagen nu ginklart vatten från sjön Boren. Andreas, vad har du för kul att berätta om den här sjön? Dagens tävlingsvatten Boren ligger direkt nedströms Vättern i Motala ströms vattensystem. Här är vattnet kristallklart och en nästan unik gräsbotten breder ut sig över hela sjön. Här måste teamen knäcka koden för dagen. Det kommer bli en jämn tävling. Vilket bete är det som gäller egentligen? Och vilken inspidningshastighet? Tyvärr finns här i Boren också den invasiva vattenpesten. En sjukdom som spridit sig i Europa från Nordamerika via dammar och akvarier. Det är vi sportfiskare som i tusental är ute och ser förändringarna i vattenmiljön som kan slå larm om de här sakerna. Det är vi sportfiskare som gör att man sedan kan göra någonting åt det. Stort tack till alla medlemmar som stöder vårt arbete och för att ni är där ute på vattnet och är våra ögon och öron. Okej, nu känns det. Är du taggad idag? Boren idag. Boren? Väldigt taggad. Stor utmaning. Som sagt, vi har aldrig fiskat i de här sjöarna. Vi har gjort ett rek. På Roxen igår gjorde vi ganska hyfsat. Ganska hyfsat. Vi gjorde en magisk upphämtning på slutet. Jag känner mig tokpepp. Jag har en bra magkänsla har jag. Vi kommer köra, jag tror gameplanen blir att vi fiskar nog rätt djupt med tanke på att det är så jäkla mycket lampa och ingen vind. Jag menar, våra vänner gäddorna har inga solglasögon. Alltså. Nej.
Ja. Nej, fan. Det här Klart vatten. Det här ska bli kul. Brutalt. Spännande ska det bli som bara den alltså. Klart det kommer bli. Boren. Känns bra faktiskt. Kommer in, leder tävlingen. Klart att det är svårt att förvalta, men fiskar bra ihop. Det gör vi. Och vi tänker köra samma plan idag som vi körde igår. Fiskar olika beten och bara nöter på. Hittar vi fisk kan vi ju stanna som vi gjorde igår och nöta. För vi märkte att vi var tvungna att nöta för att få lite större fiskar på. Det var fläckar som gällde, Ja, kan man precis. säga. Mm. Men emellan fläckarna då var man tvungen att verkligen söka liksom, effektivt. Så. Just nu så befinner sig sjön i en övergångsfas. Under hösten och vintern så vissnar ju allt sjögräs bort och det blir mycket kala zoner på djupt vatten. Nu har sjögräset börjat komma växa tillbaks och tidigast kommer sjögräset på grunt vatten och sedan sträcker sig utåt i sjön. Jag var här och tränade för ungefär 2 veckor sedan en dag. Då var det sjögräs på ungefär 3 meters djup och vi vet inte riktigt hur det ser ut nu. Så vi kommer börja med att söka och jag tror att gäddorna kommer stå på relativt djupt vatten, ungefär där språngskiktet möter det färska gräset. Gäddorna kommer väl ha kallt, friskt, syrerikt vatten, men de vill också ha skydd att gömma sig i. Det vi märkte på vårt rek, vi fick en del skapliga fiskar. Det var verkligen att det var lugnt, stannade, det var timmar, det hände ingenting. Och sen när det hugger så är det bara hopp, så allt borta. Träffar perfekt i det här vattnet, det är ingen slarviga hugg eller någonting. Vi ska inte tappa någon fisk idag. För oss, med tanke på att vi fiskade bra igår och bara fick med oss 2 poäng på 4,60 som det är, då är den här dagen sjukt viktig för oss. Vi måste ju vara egentligen vinna eller komma 2. Mm. Det är det är jäkligt skönt att få med oss lite fisk till Big Five härifrån. Även om vi har alltid haft en bra känsla för finaldagen och det är då allt kan hända hit och dit, så det skadar ju inte att komma dit med bra med poäng. Känslan inför dagen är helt kolugn. Jag har aldrig varit så här lugn i tävlingssammanhang. För att känslan vi har för den här sjön är att det är bara att gå till jobbet. Man kan tänka sig att vi är städerskor idag och vi ska städa ett helt hotell. Vi kommer bara beta av rum för rum för rum och det är bara grinda. Ja, vi kommer börja fiska 4-6 meter och fiska snabbt, täcka av lite ytor. Vi har spots som vi vet vi kan täcka av snabbt och sen ser vi om det inte fungerar så får vi gå in och grinda lite, kanske grundare, alternativt djupare eller sakta ner. Så taktiken tror jag är rätt klar. Startskottet blir i alla fall att fiska väldigt, väldigt fort. Det blir riktig powerfishing med tunga skallar och snabb invävning, så det kommer att bli tungt för underarmarna idag. Det här är en klarvattenssjö och de jagar ju mycket på långt avstånd. Ligger gärna i gräs ute på stora flak och kikar uppåt och liksom har bra syn. Så att vi kommer ju köra mycket över stora gräsflak och det tror jag de andra lagen också kommer göra. Men vi har ett ställe som håller brax där det har gått in några större fiskar, verkar det som. Så vi kommer prova där i början i alla fall. Så får vi se. Vi lägger en halvtimme där och tar ett beslut sen. Men primärt gräsflak. All right. Lagens taktiker verkar lika glasklara som vattnet de befinner sig på. Och nu, mina vänner, är det dags för start av dag 2 i Pike Fight 2018. Boren är en ganska liten sjö och troligtvis kommer lagen ligga inom synhåll från varandra under hela dagen. Först på plats, Team Westin. Och här verkar humöret vara på topp, trots gårdagens sista placering. Har du dragit åt bromsen, Thomas? Om jag inte... Dumskall. Okej. Den här första spotten vi har valt nu är den platsen som vi har fått våra största på träningsfiske. Vi har varit här vid 2 olika dagar och vi har bara gjort... Första gången vi var här gjorde vi en drift och hade 3 fiskar, var på en som var runt metern. Och sen andra gången vi var här så tog det 10 kast och hade Thomas en 103.
Så vi har inte fiskat mycket här, men det har varit ganska fort det har hänt. Nu är vi inte riktigt där det har hänt. Vi kommer att krypa upp på det här snart, men det är superfin lång stubbvass här. Och här ute är det ett djup på 4,5 meter. Och det är perfekt djup i den här sjön för att det ska bli mycket gräs. Det växer på 4 ner till 7-8 meter med det här klara vattnet. Så en fin kant här. Vi tror att det är en hel del mört och brack som leker här inne. Och antagligen därför det står lite större gäddor här utanför. Det har också varit sådana bracksnackar, så hoppas att det står någon sån kvar här nu. Ja. Bra Thomas. Thomas är min lille mink i båten. Och du är praktikant. Ja. Och det är så svårt att säga i det här klara vattnet alltså, men det ser ut att vara en helt okej fisk. Det är som sagt supersvårt att säga. Men det är fisk på papper. Den kom så djupt, man ser ju inte vad det är. Har du hakan emot? Ja. Den är, ser jag, 70. Dagens första. Det bygger på ett system, ett inline-system, hvor krukkerne løsner fra beten, når fisken hugger, så fisken ikke kan bruge beten som brækstang. Så har jeg bare en lille pluk, jeg sætter op her, strammer til her, og så er vi klar igen. Så ned. Det finns ett litet trick. Vi ska fiska lite djupare nu. Och då, ett litet trick när man gör det, det är att aptera rasselkammare. Vi har tagit fram en rasselkammare i mässing. De är lite tyngre. Så när man monterar in dem i en paddel så slår paddeln mycket hårdare. Ta paddeln, sticker in ett hål här bak. Smack, så. Och de här rackarna, de väger 1,6 gram. Så att du kan egentligen använda den som en extra vikt exempelvis. Om du sticker in det snett in i betet så här, då när betet vickar lite grann, då blir det ett svagt klickande. Klick, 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 klick. Och sätter du in det här bak, som jag tänker göra nu, då får du en slängigare igång, plus att du får ett snabbt rassel. Lite grann som en klassisk gammaldags technolåt. Kanske en 160 BNP. Man vet ju aldrig. Försöker hitta gräs. Gräset hade vi där längre fram, va? Ja, vi har ju gräs här också. Är det så? Ja, det är gräs. Det är en halvmeter gräs där på botten. Fullt med betesfisk. Här är betesfisk som satan. Undervattensoaser. Ja, där satt jag. Där så Snooki. Bra Willy. Hoven åker emot den så jävla hårt alltså. Shit. Jag håller sig nere den här jäveln. Är du med? Ja, jag är med. Den är hyfsat tror jag. Det är en riktigt fin fisk. Jävlar. Den sitter lös gubbe. Ja. Så. Aj. Fan, det måste ju... Oj, vad lös den sitter. Fan, bra start. Snooki. Bam! Första för dagen. Smack, bam. Smack. Gör vi så här. Blöter den här. Fett då. Bra mycket bättre kondition än på... En Roxien. Den här är grov alltså. Kände jag direkt. Den var lite bättre. Alltså. Är du med? Ja. Det är fan 80 plus. Oj, alla dagar i veckan.
87. 87? Nej, hur fan kan jag få en till? 88. 88. Ligger en perfekt. Perfekt startfisk, gubben. Bam. Så, dagens första. 88 centimeter. Hur länge har vi fiskat? 10 minuter. Bam, så han tog på en regnbåge. Scrabble Flash. Flash-serie, så regnbågen. Det verkar faktiskt som att vi och Rappala har rekat ganska lika på den här tävlingen. För även igår så var den platsen de fiskar på, det var också en så här potentiell plats som vi kunde tänka oss då, så att säga. Så att, jag ser det som positivt faktiskt att man hamnar på samma ställen som andra ibland. Det är liksom många av de här platserna vi fiskar i Pikefight, det är ju inte så att vi ligger ute och fiskar i veckor, utan de flesta av oss, vi åker kanske en dag på de olika ställena. Och man hinner ju inte lära sig så mycket alltid på en dag, men det är lite kul då att se att andra tänker som en själv helt enkelt. Vi fick våran startspot och Tobbe och de ligger precis bredvid oss och vi har samma gameplan. De fiskar kanske 1,5 meter grundare än oss och det blir intressant att se. För fisken går väl lite in och ut här beroende på förhållanden. Vi gillar att fiska här lite längre ut. Hoppas på bättre chans på en större fisk eller något. Men det är sjukt svårt att veta. Men de har precis samma taktik som oss. Vi driftar lika fort åt samma håll. Och båda fiskar väldigt fort. Det var så vi fick mest fisk. Klart vatten och sådär. Om de är sega, man vill inte ge dem någon betänketid innan de börjar följa. Utan de ska bara stiga upp ur gräs och klippa den. Vevar du jättefort över, då lär de bara bestämma sig. Vevar du sakta, då kliver de upp, tittar på han. Klart vatten och kan de genomskåda bara gå ner igen. Så det är högt fisketryck här då. Så vi vill få en reaktion. Stället vi började på här nu, som vi kör otroligt sakta mot nu, den positionen. Det är en position där vi såg enorma mörtstim i ytan. Tusentals, alltså 100 000 mörtar. 15, 20, 25 cm storleken simmades precis under ytan. Det var ett område på kanske 200 gånger 200 meter med en enorm med betesfisk. Vi fick inga fiskar där i det stimmet och de var helt ojagade verkligen på det. Men det visar ändå på att det är de här stora stimmen som simmar precis längs de här gräskanterna. Så i det här området är det fina fiskar. Lite bortanför det sen så fick vi ett gäng skapliga faktiskt. Men att vi valde det här som första plats, det har verkligen att göra med betesfiskstimmet. Fördelen med att fiska lite högre upp i vattnet kontra att fiska precis vid botten. Fiskar man exakt i botten, då är det ganska få gäddor som ser betet. Så fort det kommer upp lite grann, det blir en annan vinkel, det blir mycket fler fisk som ser betet. Och när det är så här klart i vattnet, jag är övertygad att en gädda ser det här betet 15-20 meter i sidled. Så kan de notera betet. Jag är inte säker att de tar det jämt, men de har otroligt bra koll. Ögonen på en gädda, den tittar verkligen framåt och uppåt, sällan neråt där. Så att vi ska fiska ovanför dem. Vi börjar med att köra en shallow-riggad söderjigg, fast det är typ 5 meter här. Och Niklas kör en 4. McTail med Big Tail. 4 meter får jag korrigerat där. Vår plan är att fiska från 6 meter in, vända runt 3,5-4 meter. Och sen fiska utåt igen. Helvete. Det var bara fram och petade på grejerna. Jag stann lite ögonblick så tappade jag kast med. Han kände inga krokar. Det var bara tut. Alltså verkligen försiktigt. Vad var det frågan?
Vet du vad vi gör? Vi drar till det andra stället tycker jag. Det. Innan det morning bite är över. Japp. Ja, nu har vi testat det här community holet. Det verkar vara grinding fiske. Vi vill testa vårt lilla honey hole vi har. Se om det är bättre. Yes, vi drar. Rakt ut till höger. Har du fisk på? Nej! Kasta där. Du hade? Ja. Han petar ihop han. Första kastet med perchen. Lite långsammare. Helvete. Han petar ihop han totalt. Körde du snabbt eller sakta? Lät han sjunka till botten. Han tog i droppet alltså. Jaha. Men då kanske vi har hittat något. Man ska bara veva upp och låta droppa. Helvete. Den här sjunker så jävla fort. Hur mycket? 25 gram eller? Ja. Ja, då sjunker han ganska fort. Ja. Den är bra. Den är bra mycket. Den är godkänd. Ja. Fan, ja. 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 Fy fan vad snyggt gubben. Tobbe, de har inte fått något. Vi har inte fått något precis när de vill åka. Då har Mattias ett hugg och jag har sett den och vi har hittat något på lodet. Den är 80-plussare i alla fall. Ja, 80. Ligger emot. 82. Godkänt. Dagens första fisk. Skönt. Dagens första fisk är en 82. Jättesvårt fiske här. Men det tog på vad vi trodde. Snabbt fiskad jigg, fast mer bottennära än vad vi hade under reket. Så. Nu kör vi på. T-bone shad från Storm blir mitt första val när det blir jiggfiske under Pikefight 2018. Den har en sjukt het rullande gång och den unika designen med ribbade sidor ger mycket vibrationer i vattnet och 40% lägre vikt än en vanlig shad-jigg. Det unika med det här, och som gör det till ett sjukt bra tävlingsbete, är att jiggen fullkomligt kollapsar när gäddan hugger den, vilket exponerar våra stingekrokar och varenda fisk sitter där. Väldigt, väldigt viktig detalj när det är tävlingsfiske, för varenda fisk räknas. Första fisken var skön att sätta såklart, så man kommer igång och man ser att det är möjligt. Att Abu drog härifrån känns faktiskt ganska bra, för att då vi har allting för oss själva. Vi har sett mycket fisk och det är ett hett område, så nej, det känns bra. Men vi vet inte, Abu kanske åker till något som är 100 gånger bättre. Nej, ni klev av. Jävla skit. Nej, den sitter på. Kom igen, Klas. Den sitter dåligt. Jävla brett. Ja, det är till 80 fisk. Typ. Nej, 70 eller. Bra där, Stocke. Bam! Gjorde det igen. Fisk nummer 2. 70. Den utan lite så. Nej, ligger inte på 75 men bakerst är det. Jo, det är han gör det. 75 ligger man. 75. Andra fisken för dem. 75 centimeter. Nu ska han få gå tillbaka. Jag vet inte om det är vi som hittar fisk eller för vi ska bli oroliga. De andra är lika bra, men det är faktiskt kul att det hugger när det är de här förutsättningarna. Bleke, sol. Så det är lite överraskande faktiskt. Jag trodde det skulle ha fiskat 20 minuter. 2 fiskar, så det får vi säga som godkänt, tycker jag. En del av mig tycker att det här är absolut det roligaste fisket. Det här att, bara för att huggen är så sjukt roliga på något sätt på den här
typen av fiske. Men det är också det mest psykiskt påfrestande att fiska så här. Framförallt i ett vatten som man inte har fiskat mer än en gång i. Liksom. Men jag vet ju att det här är rätt taktik. Liksom. Jag tror inte att vi kommer fiska grundare. Ja, säg att vi kanske kommer in på en 3-meterskurva som är lätt hänt såklart när man ligger och driftar. Men att få 5 små gäddor bara för att få någonting på pappret, det kommer vi ändå sist på. Vi ska ha 5 fina fiskar och vi skulle ju otroligt gärna behöva ha metersfisk. Jävlar där! Oj, vad fan. Jag kan säga så här, den är hög 10 cm under ytan. Så jävla skönt med ett hugg alltså. Yes. Jag har stängt av elmotorn. Vad är det för bete? Big Mac Rubber. Alla fiskar idag räknas. Kommer här nu. Vad fan, den är rätt lång eller? Den är inte jättekort i alla fall. Lyfter med jämn press bara. Ja, det är ingen stor fisk, men det är en fisk. Boom! Första. Smack into the back. Vad skönt. Alltså det här första, det spelar ingen roll att det inte var en stor fisk, det är skitsamma. Bara det första hugget. Det är så skönt. Den kommer inte hjälpa oss den där fisken till 100%. Men det är skönt att få ett hugg. Nu är det bara att hoppas att vi får en större. Jag känner mig lite så här lättad i det här fina vädret. Och... Nej, det känns bra. Det känns jävligt skönt. Big Mac Rubber, skitmörten. Deliver rates. 4,5 meter djup och den tog på nedslag. Jag tog den och fiskade hem den snabbt i ytan, så det var lite snärtigt. Men någon fisk. Där, ja! Kungen. Också en liten fisk. Men det är en fisk. Safear den där i alla fall. Hänger med en stinger utanför så att vi kan få in den så här. Kan vi göra så. Det gör vi så här så den inte fastnar. Ska vi se. Den där är 73 va? En liten, men väldigt, som alla gäddor, vacker. 73 centimeter. Nu har vi 2 fiskar på the paper. Gädda nummer 2 för Söders sportfiske innebär att de avancerar upp på en andra plats i en i allmänhet ganska fisktom tabell. Till skillnad från gårdagen verkar inget team ha hittat något flyt ännu. Detta speciellt aktuellt för Team Abu som ännu saknar kontakter. Den 6 november sänds finalen av Pike Fight 2018. Ta chansen och se den tillsammans med samtliga deltagare från tävlingen och få möjligheten att vinna fina priser från våra sponsorer och samarbetspartners. Skaffa din biljett på sportfiskeprylar.se nu. Nu ska jag köra en Berkley Flex Slim Shad med ett spinnerblade. Jag tänker så här, visst det är superklart här i vattnet. Så att man vill gärna köra naturligt. Men nu när inte vi har haft något hugg eller någonting, då kör jag helt tvärtom. Sätter på en tung skalle och tänker fiska sjukt fort. Så får vi se om det händer någonting. Förhoppningsvis gör det. Oj, oj, oj. Titta. Ja, alltså grönt och gult har jag haft jättebra på i sånt här lite varmt vatten. Ja. Jag vet inte fan. Det är lite märkligt att vi inte haft ett hugg. Ja. Det känns som att det är liksom inte platserna som är grejen, tror inte jag. De verkar vara så här. Nu har vi gett vår första spot en chans. Det är supermycket betesfisk in i vassen så det känns ändå som att någon gång under dagen kommer de komma in och stryka här. Så vi ska nog komma tillbaka hit lite senare. Säger du Thomas?
Det føles jo ikke super het. Jeg undrer på, hvorfor de ligesom holder til, jætterne, med alle de betesfisk inde i vassen. Så burde dem jo være i området herude på branden ude foran, men det är inte mycket aktivitet vi har sett. Nej, det är ingenting i stort sett. Jag tycker vi åker ut och provar grynnorna ifall det kan ha flyttat ut en del bättre fisk där nu. Fiskare där ute, det är alltid. Det är ingen tvivl om. Men och temperaturen har väl gått upp lite grann sedan vi testfiskade för några dagar sedan. Ja. Och vi hade riktigt fin fiske här inne på relativt nära vassen. 100 meter utanför, 150 meter utanför vasskanten. Så vi åker ut och provar flaken nu en sväng. Precis. Tar några drifter där och ser om vi kan få någon bättre fisk. Och här har vi mitt nya favoritspö, Westins V8 spöet, kastvägt upp till 180 gram. Perfekt allround spö, der kastar både gummibeten och hardbeten. Väger ingenting, 430 gram inklusive rulle och line. Så du kan stå och kasta det en hel dag utan på någon måde att bli trött. Det är nästan som att de räknar med att bytet upptäcker dem så att de siktar långt fram på bytet ifall det är så att bytet upptäcker dem och sticker precis i sista sekund. Så att oftast så känner man bara ett riktigt distinkt hugg men det är typ ingenting där och så är det rivsår på tafsen och absolut längst fram på huvudet på jiggen. Så jag riggar hypotesen så här med en trekrok hela vägen fram. Så långt fram man kan ha det och ändå vara effektivt. Och jag har valt att sätta den just under eftersom de i stort sett alltid kommer underifrån och hugger. Så ska det vara så exponerat för fisken som möjligt. Så jag siktar på att ha 2 krokar långt fram på egen. Så får vi se. Ja, den är bra. Den är bra. Ja, det är en lång fisk. Den här är bättre. Utåt. Shit, den här sitter inte bra. Nej. Här sitter löst. Nej. Lugna ner dig. Jag såg att det var en lång fisk på långt håll. Det här är den största idag i alla fall. Stekhet, gubben. Utåt. Regnbågen? Den här är stor fisk alltså. Jättestor fisk. Det är en metersfisk. Ja, det är en jättestor fisk. Långa skaftet. Yes! Såg du? Han är en gädda efter. Såg du stora gäddan som är efter? Den är rätt under den här gäddan. Hajar, såg du det? Nej, jag såg helt sjukt, en stor gädda. Alldeles under den här gäddan. Vilket jävla hugg. Flärsken. Den är inte 90. Jo, 90. Den är längre än 90, gubben. Är det så? Den är fan 95. Ja, vänta. Vänd på den igen. Där har vi. 96 ligger det på. 96? Ja, ligger det på 96. Smoking hot as fucking lava, boy. Än en gång. Regnbågeflash är det. Blöd med 15 gram skalle och en 10 gram screw dots på hakan. Väldigt effektivt har varit nu på förmiddagen. I hovan 96 så kommer en ännu större fisk under. En stor fisk som skulle klippa den redan under hoven. Helt sjukt. Så nu ska vi försöka ta den. Det skulle ju vara jävligt roligt. Ja, vi kämpar på vidare i solskenet. Får se vad som händer. Varmt är det i alla fall. Snart blir man naken, höll jag på att säga. Ska du bli naken? Ja, det är fan. Ja, det provar vi. Utåt bara, Claes. Ja. En till är min favoriter. McRubber Flash är det. Den här är riggat med en jigskalle, screw dots och självklart lyslamp på kroken för huggpunkten. För att jag riggar dem så här med jigskalle är det bara för att de sjunker dem i huvudet lite mer. Kör vi en kärle och skruv här bara och bara kör screw dots så sjunker de så här. Funkar jättebra. Jag använder oftast den här färgen i klarvatten. Tog den tvärs över huvudet på.
Snoken verkar känna sig riktigt hemma i klarvattnet. Betet han fiskar på morgonkvisten besitter bra mojo och han har inga planer på att byta. I AB-båten råder motsatta förutsättningar och laget fortsätter sin resa genom betesboxen. Nu ska vi pröva en grej. Jag har faktiskt varit med om liknande förutsättningar som det är förr. Klart vatten, många som fiskar, segt fiske. Och ibland är det enda som räddar ändå gå ner i storlek. De gäddorna kan ha sett hur mycket drag som helst och då liksom kan undvika de stora dragen. Så ibland är det alltså ett litet drag. Det kan vara det som är överlägset. Så det ska vi pröva. Nu prövar vi sjöns inlopp. Och är det så att som nu, det är inte så mycket vind, det händer inte så mycket. Men i inloppet är det alltid ström och strömmande vatten får ju med sig mycket driftföda. Och det är det många av de här mörtarna, småborrarna tycker om att äta. Så de är ju säkert här i stort sett hela tiden. Och jag är rätt säker på att här finns det alltid gädda. Nej! Fan också. Hugg i alla fall. Ja. Tog jag på V-stopp eller? Ja, långt V-stopp. Långt V-stopp. Känns inte så stor men ändå. Nej, men då det är alltid något. På Det är det- första kontakten nu. På den lilla jiggen. Ja. Intressant. Ja, för fan. Jag var liksom inte... Ja, nu sitter han. Bra Mattias. Slå av driften. Slår du av han? Drillar jag. Ska vi försöka gå bak dit och ta han, slipper vi över spöna. Han ser fan stor ut. Ser du? Det är typ som min, eller större. Ja, den här är betydligt större. Ja, det är 90. Det kan vara. Ja. Yes! Bra, det är 90. Ja, det är. Det är typ en sån som vi fick här. Eller ja, en låg 90. Nice. T-bone, motherfucker. Har du bytt i T-bone? På botten, Ja. i droppen. Bra. Är du med? Mm. Den är grov. Kan det vara den vi fick här? 97? Nej, det är en kortare. 92. Nej, det går inte att få 90. Jo, nej, 92 va? 92. Vi tror vi har hittat melodin nu. Så att snabbt med dropp. 40 gram skallar, T-bone. Ja, då kör vi. Den här fan är bra. I droppen igen. Börjar de bli Den är stor. Börjar de bli mer aggressiv? Den är stor. Eller är han bara jävla fightas ju som en jävla apa? Jag såg han där borta. Var han bra eller? Nej, jag såg han inte tillräckligt bra. Jag tror han propeller. Nej, den är mindre. Nej, det är typ likadan. Ja, jag tror det. Ja. Nej, den är fan längre. Nej, jag tror Kom han är igen, lite man. kortare. Den är mindre. Men det kan vara 90-fisk. Ja, jag tror att det är... Fy fan vad härligt. Lite kortare tror jag. Ja, den är kortare. Är han emot? Ja. Och då är han 86. 86. Typ 10 kast efter 92an får en 86a. Nu verkar de igång så jag släpper tillbaka den här fort och så fortsätter vi. Urstarka Rappala visar vägen idag också. Tillsammans med Svartsånkar är de troligtvis de enda lagen som kan känna sig någorlunda nöjda med fisket så här långt. Resterande lag måste fortsätta att kriga. Förutsättningarna är inte de bästa med bleke och strålande sol. Men känner vi det här gänget rätt kan vad som helst hända. Jag tror att det är precis som när vi rekade. Sämsta förutsättningarna så blir det sånt här fiske. Och då kan folk börja tveka. Fast de egentligen gör rätt. Det är nappar i alla fall. Det är bara de stora som lyser med sin frånvaro hittills. Så förhoppningen är att ligger vi och grindar så här
Man kan ju aldrig styra riktigt vilken fisk det är som tar betet, men det är bara att hoppas att det är en stor nästa gång. Köra på och vänta på vinden. Jag tror vi är helt rätt. Bara hålla i det här. Försöka plocka en fisk här, en fisk där. Vi måste få en bättre fisk eller 2 nu, alltså fram till rapporten. Sen kommer det lösa sig, tror jag, när det börjar blåsa. Det kommer det bli en annan aktivitet på fiskarna. Det här är magiskt att vara ute i, men det är inte det bästa fisket i en klarvattensjö. Oh, jävlar! Fisk! Oj, den här är bättre. Jag tror den är lite bättre än den här. Ja, störst idag i alla fall. Oj, ja, det här är en fin fisk, Henke, tror jag. 4,5 meter. Ja, lite djupare. Upp på 4,5. Lite deeper. Den är säkert inte stor. Låtsaslinjen lite. Nej, den var inte stor. Ja, den är bättre. Den är bättre. Den är bättre. Den är bättre. Den kommer slå en rusning. Okej. Den är bättre. Den är bättre. Ja. Kommer jag göra sån här. Ja. Det var skönt att bara få en... Jag trodde faktiskt den var lite större än vad den var, men det kanske var för att de andra var så snärtiga som jag fick. Men det är hela tiden bra för självförtroendet att få ett hugg lite då och då. Då vet vi att vi i alla fall fiskar på ett sätt som man kan få gäddor. Till mitt gäddfiske så använder jag vår egna spöserie som heter Grim Reaper. Det här spöet som jag håller i nu, det är 1 i serien. Det är klassat upp till 110 gram. Ett grymt, snabbt, rappt, lätt spö. Det är 9 fot långt, vilket gör att du kastar väldigt, väldigt långt. Älskar det här spöet. Testa det. Det är det här fisket vi har ställt in oss på helt. Det kommer vara segt och vi ska stå och grinda här ute. Så då är, även om de är fel storlek på dem, så ger de ju bra kvitton. Det är viktigt. Det är tröstlöst när det inte hugger. Nej, ta hoven bara. Ta hoven bara, Thomas. Ta bara hoven. Den sitter bara i en krok. Den är bra. Ta den. Yes! Jag kan inte behärska känslan när man är på en sån här tävling. Alltså, det är så... Bra, den för fan. Praktikanten slår till. Allt är så jobbigt när man får fisk i en sån här tävling. Det är bara, det bubblar över med känslor. Det är liksom ingen drömfisk, men det är så kul att få fisk i tävling. Jag har ganska segt fiske här ute på flaken, men det är liksom inte mycket aktivitet eller hugg. Så det känns lite som att det kan ha flyttat ut en del större fiskar här. Det kanske är därför de mindre är lite mer, vad heter det, tillbakadragna. Och nu, första fisken vi fick var 96, så det känns bra. Men de är inte riktigt i stöten, så jag skickar på en shad som är superrullande gång och brukar kunna vara väldigt bra när det är trögt. Och den har en extremt bred profil, för den vickar upp hela vägen, så att du har ju hela sidan underifrån. Så den upplevs ju som ett väldigt stort bete underifrån. Så den kommer jag fortsätta köra med ett bra tag nu. Det kan jag lova. Den var fin. Såg du? Vad fan, jävlar vilken gris, såg du gubben? Såg du, jävlar? Och sa, det går inte, jag blir klart av det här. Fan, det är något som händer, jag vet inte vad det är. Alltså, gubben, kom igen nu. Snoken, han är en sån skön karaktär alltså. Snoky. Jävlar!
vilket... Ja, nej, igen missade. Dubbla gånger. Inte sant. Jävlar vilket hugg jag hade. Nej. Kolla virveln. Det är en stor virvel. Anse. Klas. Vad gör vi för fel nu? Alltså, nu är ju spårat ur helt, känner jag. Big pikes. Ja, nej, metersfisk. Så det. Oj. Så det stod den var. Nej, jag såg den bara vända. Oj, den var 100+ alla dagar i veckan. Kom bara steg rakt underifrån. Shit, det bara tog över och gjorde ett V-stopp. Rakt upp stegen. Ja, bra. Härligt. Oj, det här är stora fiskar. Jag kan inte bara fiska på. Godkänd, va? Ja, den här är godkänd. Jag hade 90. Vad fet den är. Den är lite lös. Måste pressa en gubbe. Jag ser en 100+ real. Bra gubbe. Nej, men den här bara böjer så här med jättemycket rör. Så, då kommer den automatiskt. Nej, fick den. Vad har du? 78. Oh. Bra gubbe. Hej då gubben. Jag måste ha lite slem på det, gubben. Inte nu. När jag fiskar fullt, då ska du få slem. Inte annars. Skillnaden mellan stämningen i Svartzonckers båt och Abus är som natt och dag. De förstnämnda har snart fiskat fullt och de senare tomt. Nej, fan hade jag ett hugg. Bra, Evelina. På? Nu fiskar jag jättesakta. Jag har på att sätta mackan i halsen. På en största McPiken i sarv. Coolt. 20 gram skalle. Fiska långsamt. Långa vevstopp. Ja, men det är bra. Det känns bra med kontakt. 2 hugg har vi haft i alla fall. Ska vi skriva det i fångstrapporten? Det kan vi göra. 2 hugg, kolla här han. Oj. Han bara knasar det till där, det där ser ju jättekonstigt ut. Hur lyckas man med det där? Det undrar jag då. Det var ett riktigt fint hugg. Det var det? Ja. Med ett sånt där snabbt, du vet, ett sånt där. Ja. Hinner inte ens kroka upp. Nej, den är liksom... Som en stöt bara. Jag vet inte vad de gör med draget om man ska vara ärlig. Nej. Jag känner att jag håller på att fucka runt för mycket nu med olika grejer. Men det är inte så jävla lätt när man inte får något. Nej, jag håller med. När man aldrig hittar något som det funkar så Nej, blir det, vad ska man göra? Sjukt frustrerande. Ja, alltså det här var ju svårt. Men så är det ju. Alltså det var inte egentligen i efterhand så här. Det är ju jättelätt när du får fisken, på fisken. Men igår var det ju långa perioder också när det var så här svårt. Och det är ju leta metodiskt, effektivt. Det är slutresultatet som räknas, så att det kan ju gå bra det här ändå. Men vi har ju väldigt lite att gå på. Liksom. Vi får ju knappt några hugg. Liksom. Man har ju inte en landad fisk, så att det är ju klart att det är svårt. Nej, jag tycker fan vi drar härifrån. Team Rappala har gjort det Abu precis funderade på och bytt plats. Nu verkar det som om de ser spännande grejer under ytan. Det är det här! Kolla! På waypointen! Det är ju här utåt vi har kastat. Ja, det är här vi har fått fisk. Det är här vi har fått fisk. Undrar om de har hittat sådana här grejer då. Det är kanske det de har. Du, nu går jag ut och så kastar vi över här. Kolla vilket jävla Jag går på insidan. Jag har kastat flera kast för att jag har sett det där länge. Så jag har kastat flera gånger. Men jag trodde att det var bara någon lura öga färgskiftning i vattnet eller något med pollen eller... Ja, vi har hittat jättehögt gräs här mitt ute i ingenstans. Eller om det är någon jäkla knöl, någon grynna som gräset växer på. Men det är någonting som markant skiljer sig från allt det andra. Däremot så är det tyvärr en ganska liten spot. Så om det står någon gädda där så är det väl ett par stycken.
det kanske blir bra där vart vi har våran waypoint. Är du med? Vad har hänt med den här då? Är du med? Jag är med. Det är en bra fisk. Yes. Det är en 80 i alla fall. Ja, det är det. Typ 85. Har du? Ja. Hämta tången åt dig. Han lät som du kastade fisken i sjön. Ja, då. Du hade fast sparkat dig i arslet. Den är lång, Mattias. Vill du stå här? Ja, precis. Jag trycker emot. 87. Ska du få något hot eller? Nej, jag tror fan det där blir svårt. Nej. 87. En till, så har vi fyllt. Min tredje på T-bone. Ja, vad ska jag säga? Släpper tillbaka den fort som fan och fyller det pappret. Men fin fisk. Otroligt viktigt. Vi har börjat en ny drift. Vi trodde på ett flak som vi hade lika gräs på, så vi fick fisk där nere. Och omgående så får vi en till, så det här känns bra. Så vi ska fortsätta den här driften och se om vi kan få något till. Och då tror jag vi kan se ett mönster, och då är det bara att hitta sådana platser. Och fortsätta bara grinda upp lite fisk. Byter vi kroken och så kör vi. Gör du långa stopp så den verkligen dalar? Nej, den här gången gjorde jag inte det, men de andra gångerna har jag gjort det. Ja. Och du var ganska högt i vattenmassorna nu ändå. Ja. Ja, men fan vad bra. Nu har jag samma färg, det känns bra. För den där verkar vara... Det kanske är nu att det där glittret i solen. Jag tänkte det, transparent med glitter, det brukar vara... Ja. Men vi hade ju sån här sol då också, den här gröna var så jävla bra. Ja, jag vet. Och du har ju haft hugg på den liksom. Ja, men det är det att den där har de tagit och den andra har de bara smält. Det kan ha en betydelse. Ja, det är absolut. Rappalas rutin skiner igenom och de har kontinuerligt tagit bra fiskar under dagen. Deras självsäkerhet gör att resterande lag kommer känna pressen vid den stundande lunchrapporten om ingenting händer den sista halvtimman. Ja, men det är... Jag tycker ändå det känns rätt bra. Vi följer våran plan. Vi ligger här och grindar. Vevar hem våra beten sakta högt upp i vattnet. Jag tror att det kommer att tjonga till i prylarna inom rimlig framtid. Jag är bara lite frustrerad över att de 4 gäddor vi fått, att de inte har haft, att ingen har varit en kaliber som vi vet simmar här. Bra Henke! Nej, jag brände den! Nej. Det var så bra hugg och så bra mothugg. Hur kunde det inte sitta? Som ett spö, svarade bra där. Han gjorde det verkligen det. Samma ställe som sist. En liten fläck. Alla kast vi har fiskat. Ser det här nu. Och en följare. Och det var ju garanterat inte samma gädda. Ja, precis. Det blir så här. Om man missar dem, trots att det är fint mothugg, det kommer slå upp det så att gummit i sig blir en krokskydd för den. Ja, fisk! Nej. Det är inte sant alltså. Det är inte sant alltså. Jag kan säga så här, det är en massa betesfisk här och det är gäddor som jagar. Jag brände den. Det är inte sant. Fan, det kändes som ett bra hugg också. Stumt liksom. Det är någonting här i det här området som gett oss fler fiskar. Det måste vara de här betesfisken alltså. 2 gäddor i rad har vi bränt alltså. Fan också. Och det var en gädda som svalde luft. Det var en gädda som svalde luft. Är det hett? Nej, men det var en gädda där. Jäklar vad coolt. Det där var roligt att se. Varför sväljer de luft? Reglerar simblåsan. Det är så de får luft i simblåsan. Okej. Jag såg ryggen på den. Ja, jag också.
Den var så här fin. Det var Ja, så den här, var riktigt fin. Kolla. Han var upp där. det bubblade där i alla fall. Ja, det är ju mitt drag kommer alldeles framför där nu. Coolt. Kom igen nu då. Titta, han var efter. Oh, jag ser där. Oh shit, den var fan fett Den var stor. jättefin. Det var typ en 5 kilo. Ja. Jävlar. Det händer ju ändå. Här är ju massa fisk alltså. Låter den här droppa. Ja, för fan. Här har vi ju massa fisk alltså. Vi måste vänta på the moment här. Här är så jävla schysst gräs alltså. Ja. Oh. Så jävla bra. Är det fröken? Den här är fan frågan om den är godis, men... Jag hoppas. Vi hovar för säkerhets skull alla gäddor där. Jag tror inte den är godkänd. Jag tror inte jag heller. Alltså den kan vara så här på håret. Vi håller. Fan, nu var det McPike, vet du. Det var det? Ja. Stora? Nej, mellan. Men det är grymt. Det är grymt. Ja, en liten... Det lönar sig att bara harva på. Ja, fan. Då vet vi ju vad som funkar. Funkade en gång. Hoppas nu den är 60. Det är inte ofta man säger det. Men du, tror att den trasslar dåligt. En 60-plussare idag, det är ju som en 100-plussare igår ungefär. Ja, typ. Den här gäddan har vi slitit för. Ja, det här är som en 100 centimeter igår ungefär, 61 Ja, centimeter. mer från 110 Ja, känns det- som idag. Topo McPike, tånglake, tung skalle, vevad fort. Men han simmar ju. Jag tycker McPiken simmar jättefint på dropperna när man har en tyngre skalle. Oh, ja. Speciellt mellanmodellen. Precis. Så att mellanmodellen, tung skalle, snabb hemtagning. Bra Vad jobbat. gör du nu? Byter bete. byta. Nu kör vi. Nu tar vi dem. Fan, det var riktigt bra jobbat alltså. Riktigt. Det är så sjukt alltså. Ja. Det är så sjukt att vi har stått här så jävla länge och bara hämrat. Och få en jävla gädda. Det kändes ju ändå som att även fast det var trögt. Så här är vi i alla fall, vi ser gäddor, vi har haft gäddor efter. Och liksom man tycker att någon gång kommer vi väl få en. Alltså det, Precis. och det fick vi ju. Ja, men det är som, vi har ju sagt det hela tiden. Det gäller bara att nöta. Ja, verkligen. Nu är det bara att hålla. Och så glad som jag blev för den här gäddan idag, det går nog inte att beskriva. Det var som när du fick ditt PB. Ja, kanske inte riktigt då, men nästan. Nästan. Där. Yes. Bättre. Bättre. Oh, den här kan vara fin, Evelina. Helvete. Det här kan vara fin. Vart ska du ha han? Jag kommer ta den på den här. Jag kör på På den. din sida. Ta han gärna här. Okej. Nu är det cleant här. Yes! Fy fan vad fint! Så jävla grymt! McPike T, alltså det är grejen. Det är grejen. Bara small på från ingenstans. Bara. Vi ska hålla något där håller bara. Har du den där? Nu har jag Ja, jag ska se om... Ja, den är 74. 74. Ja. Fy fan vad gött. Ja, de här fiskarna är ju småpotatis i sammanhanget, men ack så viktiga. Att rapportera in en förarglig nolla, det är aldrig kul. Viktigt för självförtroendet och detta bäddar för en revansch under eftermiddagen. Nu, dags för rapport. I ledning, Team Svartsonker. Det enda laget som lyckats fylla sitt papper och de plockar in på 406 cm. Drygt en halv meter bakom, Rappala. Petar de upp en godkänd fisk direkt efter lunch så tar de över första platsen. Fortsätter dagen i samma anda kommer vi få en ruggigt jämn historia där samtliga fiskar är avgörande.
Nej men för fan, vi leder ju brorsan! Hittills i alla fall. Vi ligger 2. Så ligger vi 2 och vi har bäst snitt. Alltså i särklass bäst snitt. Men vi ligger... Svartjonke har fyllt pappret. Ja. Vi ligger 2 och saknar en fisk. Vi behöver bara en 60 centimeter så är vi förbi dem. Ja. En godkänd så är vi 1. Oj, det har varit segt fiske idag. Det har varit segt. Vad skönt. Det är riktigt bra. Även om vi har liksom lagt vår tid på att fånga, försöka få bättre fisk och vi vet att vi inte får så mycket, så är det ändå skönt att se att de andra hinkar inte fisk just nu. Det är skönt att se att man inte har blivit outfishad. Det var vi och Abe som inte har en vettig fisk. Men Rapp alla 4, alla över 80, 1,92 är topp. Det där är det snittet. Som vi borde ha. Alltså vi borde ha ett snitt på 90 på dem vi får från. Det som är glädjande är att de har inte fått några riktiga toppar. Nej, precis. Men vi ligger ju klart sist idag. Det gör vi. Men det gör vi. dagen är inte slut än. Nej, absolut inte. Okej! Men du, nu är det ingen jävla... Nu vet vi vad vi ska göra. Vi ska bara gnugga. Hela tiden. Vi har bränt stora fiskar. 2 meters fiskar som jag har sett. Wow! Och vad har vi bränt? 12 fiskar. Ja, för fan. Så här är mycket fisk på området. Så det var lite kul. Fan vad roligt. Fantastiskt. Nej, nu måste vi fiska. Nu fattar jag. Så är det. Ja, men jag visste, men jag vill inte ta ut. Jag känner, de åkte så jävla mycket båt överallt. Det är det bästa tecknet. Fy fan! Okej, nu är det bara in i kaklet. In i kaklet! Jävlar! Nu tar vi dem. Skål på er där hemma. Kom ihåg att alla produkter som används i Pikefight går att hitta på sportfiskeprylar.se.